I höst är det 25 år sedan Sovjetunionen brakade samman och upphörde att existera. I Västeuropa var det många kommunistpartier som bytte namn efter det, men det finns fortfarande de som kallar sig kommunister. Kommunismens grundtankar, där arbetare och vanliga människors intressen är det som styr i samhället istället för elitens intressen. Enligt oss så är det det enda alternativ som finns. Vid Marx-Engels-huset i Göteborg, högkvarter för kommunistiska partiet, tidigare KPMLR, med sina idag runt 1000 medlemmar. Att ha en marknadsdiktatur som den vi har nu är helt ohållbart. Vi vill spegla samhället ur vanliga arbetande människors perspektiv. Annan media tar ju nästan alltid elitens och maktens perspektiv. Ja, det är en av 1900-talets stora politiska tänkare. Åren efter revolutionen i Sovjetunionen dödades tiotusentals människor. Att revolutionen var en alldeles efter första världskriget var en mycket tuff period. Det är väl ganska givet. När Stalin tog över eskalerade terrorn. Miljontals människor miste livet. Men det är inget fel på den kommunistiska ideologin, menar partiet. Felet var att den sovjetiska partitoppen gav sig själva privilegier. Då börjar man också bygga upp en maktfullkomlighet, en toppstyrning som blir direkt ett hot emot hela det som är grundtanken. Partiet har mandat i kommunfullmäktige i Gislaved och i Lysekil och driver till vardags frågor som nej till NATO, 6 timmars arbetsdag och stöd Palestina. Och varje år ordnade närstående idrottsföreningen löpartävling i Slottsskogen. Idrott och politik hör ihop, till exempel vilka förutsättningar man har att idrotta runt om i förorterna i Göteborg. Ogräset växer och frodas, så sliva och vässa din kniv. Rasismens ogräs som man ska liksom se växa upp och så ska man kapa av det då, va? Det handlar ju inte om att det är något våldsbejakande, utan det är en målande text. I partiprogrammet finns fler texter. Texter om proletariatets revolutionära diktatur och väpnad kamp. Om borgarklassen inte ger sig frivilligt. Man måste vara beredd att tvinga dem att acceptera att deras förmögenheter och deras egendomar och annat, att samhället tar över det. En diktatur, det låter ju hemskt. Ja. Det är ju ett ord som helt, när det formulerades en gång i tiden, så hade det ju en helt annan värdeklang än vad det har efter Hitler och sådär. Men varför har ni kvar? Ja, just för att det är en del av en sådan tankeriktning, den marxistiska. Och nu väder.